för tankar inför det som väntar? Bara positiva såklart. Vinster då som gäller. Hur viktigt blir det för dig just den här matchen med tanke på att du missade senast? Nej, det är viktigt såklart. Det är viktigt alla matcher, men om man är fortfarande färsk i de här sammanhangen så det gäller att gå in och visa. Hur bra är Tjeckien? De är väldigt bra. De vann sin grupp och kanske inte så jättemånga namnstarka spelare, men ett väldigt starkt kollektiv. Vad vill du framförallt, som du säger, visa här ikväll? Jag vill visa upp mig från min bästa sida och sen ska vi göra en bra match som lag också. Tack. Tack.